Hej! Jag heter Madeleine Edlund och jag vet vad du behöver för att skriva fantastisk poesi. Du behöver en penna eller krita och ett papper eller en pinna att hålla i handen för jag har hört att man kan skriva dikter i sanden. Du kan använda surfplatta, dator eller telefon om du är inne men egentligen så räcker det med din klara röst och ditt fantastiska minne. Sen är det bara att se sig runt omkring och skriva om det du ser. Du kan skriva om cykelstället och den hemskaste kamraten, den godaste maten, den fasansfulla starten. Eller om det där som ingen vet någonting om. För du kan hitta på precis vad du vill. Det finns ingen som säger stopp och sitt still. För i din poesi så skriver du precis vad du vill.